Som SM War, då sätta emot sådana djungelnostalgier man vet. Och så kan man ju hoppa dit ifall man har nödläge. Då ska man vara jävligt aggressiv i deras djungel. Oj, oj, oj. För early, då kan man döda nästan vem som helst. Du har röd ord. Har du vina eller något? Your heartbeats quicken. Men hörru, Todrick, har du exporterat den här till YouTube då? Todrick, Todde, export. Ja, alltså export. Ja, men highlights, gå in på den. Han. Ja, men självklart. Han har ult, men inte kan. Det var lägger den av på samtidigt. Det där E på den som var nära och slå ihjäl med. Jag tror du kommer tycka det här är roligt. Hon smälte. Ja, vart händer det då? 20 stack. Nu? För mig i alla fall. Men vart? Vilken lane? Ja, det där var om ja, mitt lane. Jag går mot mitt lane för han kommer dö i vilket fall som helst. Man har liksom ut om man skiter i totalt. Vilken natur säk hade. Mm. Ja, det var det heter då. Inte vilket fall som helst, men hans pass gjorde det gott bort. Ja, men ändå. Ja, vi ser ju när det börjar gå bra för oss. Jävlar, de blev ägda på slutet. Men det är för cool, mycket bättre. Men de är stora, är det inte för många? Det är samma det här, ifall det är många kids som är bra. Think about the lens with a smile. Curve of lips you just can't discuss. Think about the lens with a smile. Curve of lips you just can't discuss. Export YouTube. Ja, det är så. Jävla kul då. Grym på YouTube. Men nu, best song ever för fan! Där tog jag femta kill. Vad Drake? Erik bara, men du, best song ever för fan! Men nu, best song ever för fan! Men nu, best song ever för fan! Jävla kul då!
spaceman. You are an ugly kind of person. Think about brunettes with a smile. Curved lips you just can't discuss. Ja, den här är bättre än på då. Det är samma låt bara att han har förstört med sina vokaler. Det här var ju bättre än. We all pretend to be fine. Pretend to be fine. Honesty takes up time.
Det var ganska vi kör något game då. Det är inte play. Det är inte play. Nej, det är inte play. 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 Det I think that Eric should be in a... What the... Bitch, what the fuck was that? What? Vad fan gjorde Hanna Sari? Du vet Nina Sari som vi gick i? Det är en storsyra som jag håller på att skriva med förut och som jag träffar här. Tänk att en idolstjärna har varit inne i mitt rum. Idolstjärna? Ja. Det är för fan TV4 Play. I heard that you settled down, that you found a girl and you're married now. Eller är det live? Du, vad tyckte du om länken? I heard that your dreams came true. Ja, det var nice. Jag skrev ju Dregger. Ja, men du skickade på Skype. Den satt vi och kollade på. På Apple TV så här på storskärmen. Pornhub. Ja, som du trodde var Eriks låt. Ja, men alltså den gillar jag för. Du har Clarice bytt namn, to anyone chat. Hon på Pornhub. Ja, jag vet. Men det jag sa. Vad heter hon, Badrik? Jag sa att det var en lolspelare. Men det har jag väl jag vetat länge. Boy boy. Boy boy, ja. Huxi, är hon nice hon eller? Jag sa att det var hon. Är hon nice? Det såg väl, kolla då. Kolla, kolla Clarence som bytt namn. Ja, jag kollar väl. Vem hade du tagit då, Patrik? Hon eller Lea? Eller tänkte nu livestreamar jag. Och de, tänk om Lea eller hon sitter och kollar på min stream nu. Jag sitter och snackar om dem sådär. Men vilken hade du tagit, Patrik? Då är det... Ja, fan då. Eller jag hade inte haft emot att träffa henne en kväll bara. What are you doing? What are you doing? Oh look, it's a rock. Oh, vad fan är det här? Patrik, har du sett den här? Han står här ute vet du, går och kollar ner och grejer. Det här är borta vid Karol. Albusten hade delan. Du, Albin har ju en låt på PSP som jag hade med mitt gamla telefonminne, du vet, när vi skickade Bluetooth-teman och skit. Ja, då vet du det. Jag var fan som före min, det toppliga. Ja, då var det en kolla. Hade du inte vågat hoppa här på dig? Jag hoppar från det där så jag flyger så här. Du tog gas på din jävla dick! Kolla här, av alla känns jag har. Are you okay? Ja, av alla känns allt som var M. Tar Yasuo. Jag har roompage för att jag ska spela Yasuo. Spela Yasuo. Vad fan har de uppdaterat Steam? Kolla på det. Patrik, ta prick. Då är för lite flera roompage i alla fall, jag har två ja. Och jag anpassar den här roompagen efter gästen och nu. Grid chance, 500 grid chance. Just det, springer man bara till. Ja, gör det. Mitt grid, då är jag med. Det finns ju mig ifall jag gör det stycken. Ja, men då måste ju Patrik. Men Patrik måste ju ha kameran på dig då.
om du gör det snyggt. Mm, har du lull recorder? Men det är ju inte någon i streamen. Jag skulle ju ha... Jag har... Virus. Det är det jag har. Du så springer ju lite Saudi stream. Eller är det något annat gött? Kolla min rank då. So how the hell do I get out of here? Do I walk into the purple? Just det, Danny, ska vi spela CS med Sentai? Han vill ju vara här, han är vad har du för bitrate? 500? Det har jag på min... 1 megabit.